Cheers. This is Ska på Badlandet. Vi börjar som så där för dem. Och jag måste faktiskt där måste få. Men det är så att jag vill utföra. Jag har faktiskt ett avsnitt jag har gjort, men det föll som det är. Och Jordan Lea, han har sangat Lea. Och jag behöver som är Dear Pegasus. Och vi får spela det här för dig på. Og hætti það sýsta lægja sem við fyrir að spela og túsin takk fyrir að þitt lustu á og að hafa en góa sumar fyrir svo vann. Thank you.
Hans Maria syster. Per Højgaard, Peter Fem. Det er derfor. Tak for at se. Tusind tak for at opdage.